Hejsan och välkomna till barnprogrammen. Idag så är det torsdag och det betyder att det blir väldigt mycket barnprogram, väldigt många barnprogram faktiskt i nästan 2 timmar. Så sätt dig till rätta riktigt bekvämt om det är så att du vill vara med hela tiden. Vi ska börja nu med Mumintrollen och sen kommer Dr. Krall. Och klockan 6 så får vi se det allra sista avsnittet av Polare. Och 6:30 kommer det en film ifrån Östtyskland och sen 7:00, sist idag alltså, en film om en amerikansk familj. Så det betyder att vi är väldigt internationella i barnprogrammen idag. Program från hela 3 världsdelar, Europa, Australien och så Amerika. Idag är det näst sista, jag höll på att säga det allra sista, men det är det inte, utan det näst sista avsnittet av Mumintrollet som vi ska få se. Och det handlar om någonting som jag är övertygad om att både du och dina kamrater har råkat ut för. Har du någon gång, om du går i skolan, stått framför klassen, vid katedern alltså, eller vid svarta tavlan, och berättat eller sjungit eller gjort någonting annat? Eller om du inte har börjat skolan, har du väl varit på någon fest eller bjudning eller så? Och så har någon av dina släktingar sagt att kan inte du sjunga en sång eller berätta någonting? Och hur är det man känner sig i de där situationerna? Är det inte så att benen börjar bli rätt mjuka och man svettas lite grann och man har lätt att tappa bort sig? Det där brukar man kalla för rampfeber, eller till vardags man får fjärilar i magen. Och det är om det som Mumintrollet handlar idag.